Jag hatar mitt liv. Jag vill inte leva här längre. Vänta! Gör det inte. Du är för vacker för att dö. Säger du verkligen det? Ja. Kom, lyssna på min röst. Kom här. Det kommer bli bra. Åh, tack för att rädda mitt liv. Finns det något jag kan återgälla dig? Om jag får lite av dig. Ja, visst. Jag är sexy nog. Men mamma säger att jag inte får visa brösten för främlingar. Det är bara en kropp. Okej då. I'm feeling sexy and free. Kapten, kapten! Båten sjunker, det är vatten i båten där. Jag kommer få blött hår. Mitt smink kommer förstöra, du måste gå härifrån och skynda dig. En sann kapten sjunker med sitt skepp. Fan, är det för jävla manligheter? Mitt smink, mitt smink! Det är så kallt. I got 99 pros, but a bitch ain't one.